Jag behöver hjälp! Det gäller hon! Ja, hon andas. Vi måste få ut henne härifrån. Ja, vi måste rädda henne. Ja, det är synd att vi inte kan bära ut henne. Ja, det är synd, Oskar. Men vi måste vänta på brandbilen. Ja, vi måste vänta på brandbilen. Ja, vi måste vänta på brandbilen. Ja, jag vill bara bära ut henne med mina muskulösa armar. Det vill vi alla, Ludvig. Det vill vi alla. Men nu måste vi vänta på brandbilen. Ja, vi måste vänta på brandbilen. Ja, vi måste vänta på brandbilen. Men tänk om hon dör. Ja, då dör vi alla, Ludvig. För utan Pernilla kan vi inte fortsätta. Ja, tänk om vi bara kunde bära ut henne med våra muskulösa armar. Ja, tänk. Det vore underbart. Men nu kan vi inget annat göra än att vänta. Vänta. På brandbilen. Ja, vi måste vänta på brandbilen. Ja, vi måste vänta på brandbilen. Det är så frustrerande att se en så här. Mitt hjärta blöder. Pernilla! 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 Jag hör brandbilen! Nu! Jag hör! Hurra! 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 Brandbilen är här! Nu kan vi bära ut henne tillsammans med våra muskulösa armar! Nej, just det, glömde vi att sjunga.